Det ser ut som att jag har jättestora tuttar, men det har jag egentligen inte. Var hälsade, kamrater. Som ni kanske såg där i mitt lilla intro så har jag precis varit och handlat. Och nu tänkte jag äta lite mellis. Och vad ska du äta för mellis, undrar ni? Jo. Snälla. Oh. God morgon. Titta, vad är det? Kameran. Alltså, kom igen. Chokladpudding. Alltså, hur onyttigt och ovärt och onäringsrikt är inte det här? Jag älskar det. Snart så kommer jag få besök av en gammal kollega till mig. Ni har sett henne, ni har sett henne i mina vloggar förut. Jag kallar henne för Anna Karro. Väldigt oklart. Men hon kommer hit och hon skulle komma hit mellan 12 och 1. Och jag tror att klockan är rätt mycket nu. Jag vet inte ens hur mycket klockan är, om jag ska vara ärlig. Men i alla fall. Så hon kommer på besök, så jag ska ta och äta min lilla chokladpudding. Sen ska jag röja undan lite här, så att det inte ser ut som kaos när hon kommer och hälsa på. Nu har jag skjutsat in lite lunch i ugnen. Stella har sett och tittat på tv så länge medan jag har fixat. Och nu är Anna Karro här. Här snart. Oh, jag har plockat undan lite grann. Jag har inte hunnit dammsuga, men jag struntar i det, tror jag. Och kolla, alltså, Stellas nya hobby. Hon kryper till skostället och så tar hon ner alla skor. Ja, det är väl bara att tycka att det är charmigt. Va? Nej! Nej, jag ska köra vlogg. Ja. Förlåt hörni, men jag glömde bort att jag vloggade igår. Nu är i alla fall jag på väg till Solna centrum, gallerian där, för att de har en jättestor second hand affär där. Så jag tänkte att jag ska kolla mig hit en och långärmade såhär tjocktröjor till Stella. Och sen måste hon ha nya strumpor. Så jag tänkte att jag ska köpa det på Kappahl. Men nu ska jag bara gå in här på Mama Bear Café och köpa med mig en kaffe. Igen, och Stella har fått i sig lite mat. Det blev köttfärssås och potatis och palsternacka mos. Va? Och hörni, har jag sagt att Stella blir 9 månader idag? Idag är det 20 oktober. Hon blir 9 månader gammal. Älskling, nu har du varit på utsidan lika länge som du var på insidan. Hon var ju ganska exakt 9 månader i magen. Jag gick över tiden. En dag, alltså jag tycker att det är en dag, för hon var ju beräknad den 18, men den 19 så låg ju jag, alltså jag fick ju verka den 19 och jag låg ju och krystade den 19, men hon råkade födas 12:15, så hon är född den 20. Men jag tycker att jag gick över tiden en dag, för det är liksom så, ja. Så hon låg ganska exakt 9 månader var jag gravid. Älskling, och alltså kan vi bara ta ett, alltså ni ska få se hennes outfit, alltså jag tycker att det här är så otroligt gulligt. What? Men alltså, kolla, lilla klänningen. Och så små strumpbyxor. Strumpbyxorna är från H&M. Och den här klänningen, den är från Kappahl. Men jag köpte den på Loppis. Och jag fick den här klänningen och 7 andra plagg för 10 kronor. Så värt att handla på Loppis. Alltså kolla, han är så gullig. Du är så gullig. Okej, försvinner. Det behövdes fyllas på med lite så här basgrejer. Och som ni vet vid det här laget, eller om ni är nya, så hej, jag heter René, jag köper väldigt mycket begagnat. För det första så är det bara en bråkdel av kostnaden när man är att köpa nya saker. Och sen för det andra så är det väldigt miljövänligt att köpa begagnade grejer. Det går att hitta så mycket fint begagnat. Jag kanske inte hittade så jättemycket fint begagnat, men som ni såg så var jag in på Stadsmissionens där second hand inne i Solna centrum gallerian.
Och jag skulle kolla efter byxor och tjocktröjor, för nu blir det ju vinter. Och jag känner ibland att hon är kall om händerna, fast hon har så långärmade bodys och så. Så jag måste ha någonting jag kan, tröjor. Och så letade jag efter byxor, hittade inga byxor. Men jag hittade den här, inne på Stadsmissionen, tröjan, i storlek 80. Och då är det ju väldigt smidigt också att det är dragkedja. Och den här är från H&M då. Och den kostade 45 kronor. Och sen så hittade jag den här. Det här är dock i storlek 86, men jag tyckte att den såg faktiskt ganska liten, alltså inte så lång. Och den är ifrån H&M Organ, alltså det är Organic Cotton. Och den kostade 20 kronor, men så jag tyckte färgen var så fin. Och alltså materialet på den här, det här är ju liksom inte H&M, ni vet H&Ms billigaste liksom, utan det här, alltså materialet är så, alltså det är så stretchigt. Och det är så mjukt och flowigt, så jag bara, men gud, den här måste jag ha, liksom 20 spänn, så jag menar, ja. Sen var jag inne på Lindex, vissa saker måste man ju liksom köpa nytt, ja, hittar man inte begagnat, då får det bli nytt. Och då köpte jag bara nya strumpor, här är bara vanliga vita med sockerplast under, och sen så köpte jag även dem i det lilla tjockare laget, och i andra färger då. Så hon, massa nya strumpor, för det behövdes, alla andra var för små. Och sen inne på H&M, gick in på H&M och så köpte jag en mössa till mig, för det hade jag faktiskt tänkt att jag skulle göra. Så har jag en vintermössa. Och sen så kommer man till det här tråkiga som, alltså man har det för evigt, men när det väl tar slut så kostar skjortan, och ja, det är ju bara att göra det, men det är när sminket tar slut. Har ni tänkt på det? När man köper en concealer eller en foundation, då har man ju den i, ja men alltså i så här nästan ett år. Eller i alla fall jag, men jag sminkar mig ju inte varje dag, men ja. Men det är så här, alltså, eller ja, okej, kanske inte ett år, men ja, alltså ett halvår, minst. Alltså man har ju så himla länge, och sen när det väl tar slut, då bara, för det första så brukar jag ta slut samtidigt. Och nu är det så här, bara, ja, nu tog min concealer slut. Och jag har ju alltid, eller alltid, men sen i alla fall, jag flyttade till Stockholm i 3 år, så har jag använt Kat Von D's concealer. Alltså den kostar ju över 300 spänn, men den är så, alltså det är den bästa concealern jag har använt, och ja. Nu tog den slut, och jag känner att nej, jag vill inte lägga så här 320 spänn på en concealer, så jag vill inte fråga på Kix. Nu hoppas jag att ingen jobbar på Kix som tittar på det, men Kix är ju inte kända för att vara bra på att hjälpa en att hitta smink och grejer. Men jag sa i alla fall att ja, jag har använt Kat Von D's, jag vill ha någon liknande, men bara inte lika dyr. Och då provade jag den här, Smashbox. Jag har aldrig provat Smashbox förut, men jag fick liksom känna på konsistensen och så. Den var ju fetare. Och den här kostade 250, men så hade Kix 20% rabatt nu på så här basmakeup. Så den blev ungefär 200 istället, 50 kronor försvann. Och sen så köpte jag också en kajalpenna, för det har jag tänkt att jag ska köpa så länge, för att använda för att tightlina så här under. Så, ja, det var väl det som jag köpte idag. Och hon står ju här nu, hon drar sig upp här hela tiden, det är så roligt. Nej, usch Stella. Nu har jag tur att det var ekologiska bananer, de är förmodligen inte besprutade med någonting, men alltså... Varför suger du? Stella! Nej men nej, du får, nej usch. Alltså det är så kaosigt här känns det som. Jag måste försöka plocka undan lite, här är kläder som jag har lagt undan ifrån 74 som jag känner, ja men börjar bli lite trånga och så. Annars kan hon faktiskt ha väldigt mycket av storlek 74 fortfarande. Hon kan ha alla sina byxor i storlek 74. Och alltså de allra flesta kortärmade bodys kan hon också fortfarande ha i storlek 74. De har liksom inte börjat blivit för trånga än. Här fick vi av Markus farmor och farfar en klänning, lite nya fina strumpbyxor. Och så fick hon även ett nytt sånt här fleece-set ifrån Kappahl här. Det hade hon på sig igår när hon var ute och gunga, fleece-set. Och så fick hon en ny mössa. Sån här från Newbie, jättefin. Vill ni se vad jag har köpt? Alltså kolla här. Jag har köpt mig ett par riktiga, riktiga boots. Kolla. De här var inte billiga, kan jag säga direkt. Men, ja, som ni kanske förstår så har inte jag råd att kasta ut flera tusen på ett par skor. Men jag fick ta ett privat lån utan ränta på min
på min bank. Min mamma alltså. Det här är kläder som är för små istället. Som vi ska gå ner med i källaren. Då åker vi ner till källaren. Varje gång jag går ner här så är jag så nojig över om man ska se att det var inbrott. Eller att jag tänker att... Alltså gud, det ligger så mycket gamla saker där nere. Ja, du ställa. Oh. Gud, det hamnar mer och mer saker här. Grejen är, jag har ju sparat alla bebisgrejer. Men det är ju bara för att jag tänker att jag vill ju ha fler barn. Så därför tänker jag att jag spar babygymmet, babysittern, ja men liksom så här alla kläder tills jag vet hur det blir. För att fler barn, det kommer jag ju ha garanterat. Och så tänkte jag, så får jag väl vänta och se, för blir en till tjej, ja men då är det bra att jag har kvar, men blir en kille, ja då kan man ju börja sälja av kanske liksom. Ställer den där då? Sådär Stella! Jag har faktiskt funderat på om jag ska sälja min vagn. Hon sitter ju som sagt i sitt del nu och jag menar det börjar ju bli dags för henne att vända sig framåt. Hon tycker ju om att sitta framåt, hon vill ju liksom sitta och titta och så här. Och då undrar jag, eller tänker att så här, att jag åker ju väldigt mycket till Sala. Nu har ju min bror flyttat hit så nu kommer jag liksom möjlighet till bil. Och att fälla ihop den där vagnen, ta av sitt delen och den är så här tung och bökig och sitta och hålla på så. Då kan jag lika gärna köpa en sån här vagn som väldigt många byter till efter ett tag. En sån här resvagn liksom. Som är mycket nättare, smidigare, lättare att fälla ihop. Just eftersom jag reser så mycket och kommer börja åka väldigt mycket bil nu. Jag behöver liksom inte en sån här stor, stabil, stadig vagn längre. Det har man ju liksom när de är mindre. Så jag funderar faktiskt på om jag ska sälja den. God morgon allihopa. Klockan är 08:47. Jag och Stella har mot min vilja varit vaken sen strax innan 5. Och grejen är att jag vet inte vad det är. Och alltså hon... Hela den här veckan har det varit någonting mellan 4 och 5 ungefär. Så har hon vaknat. Och inte skrikit, men gnällt och gråtit och klagat typ i en timme innan hon somnar om. Och jag har liksom provat allt, jag byter blöja, jag ger henne vatten, jag provar lägga henne på mig. Och liksom så här, och jag tänker det är typ omöjligt att hon kan vara hungrig, för hon får mycket mat om dagarna. Och jag gör ju så att
ungefär 1,5 timme innan hon går och lägger sig så ger jag henne en portion gröt och sen så får hon 2 deciliter, alltså 200 ml välling i sängen innan hon somnar. Så jag tycker det verkar så orimligt att hon ska vakna och vara hungrig vid typ 4. Får jag chansa? Så tror jag helt ärligt att det är att hon vill ha tutten. För jag vet att skulle jag ge henne tutten så hade hon blivit tyst. För på dagarna så har jag märkt att hon har blivit jättetuttig. Från ingenstans så har hon blivit jättetuttig. Så hon är väl inne i någon sorts så här, separationsångestfasen är ju här nu. Men hon kanske känner att hon behöver mer närhet och så. Men i morse så kände jag att nu åker ut på balkongen. Ja, men, ni förstår, alltså alla mammor förstår hur jag menar. Att någon gång så tänker man ju att nej, men det här med blocket är ju en bra idé. Men så fort hon blir på bättre humör så får man lite dåligt samvete av att man har tänkt så. Men man tänker ju bara så. Men alltså, ja, nej. Så vi har hunnit med väldigt mycket nu, fast klockan inte ens är 9. Vi har ätit frukost, vi har lekt, jag har städat lite grann och hon har sovit en timme. Det jag ska göra nu, det är att tvätta mina sminkborstar. För jag har fått väldigt dålig hy nu de senaste dagarna. Lite finna här, väldigt mycket sånt här och i pannan. Och jag brukar inte ha dålig hy. Så då tänker jag att det här är ett tecken tror jag på att jag måste tvätta mina sminkborstar. Och jag vet inte om jag är ensam om det här, men fan. Jag tvättar mina sminkborstar typ 2 gånger om året. Alltså det är så äckligt. Alltså jag tycker att det är... Det är ett under att jag inte har sämre hy än vad jag har, för usch, alltså fy. Så jag behöver inte tvätta alla borstar tänker jag, men de som jag använder varje gång jag sminkar mig. Och det är den här, använder jag till bronzer, det är den där till rouge, highlighter. Den här använder jag jätteofta till att applicera ögonskugga, det är den där till foundation. Puder under ögonen. Sen är min beauty blender. Det är min borste till min Bare Minerals. Ja, jag kanske kan tvätta de här två också när jag ändå håller på. De här använder jag för att sätta liksom allting ibland. Så det här är faktiskt alla borstar som jag använder så här varje gång som jag sminkar mig till allting. Så att ja, jag kör en tvätt på de här. Usch, vad äckligt. Alltså kolla, de här är liksom typ vita egentligen. Fy. Diskmedel och varmt vatten. Så brukar jag bara ta en borste. Oh, förlåt grannar. Tar jag bara en borste så här och duttar. Man ska försöka att inte komma över fästet här. Här uppe. Utan bara kör runt den så här. Nej, kolla vattnet. Åh, fy fan. Och det här är bara en borste, min bronzerborste. Men gud, kolla vad vit den blev. Direkt, ja. Och sen så sköljer jag med kallt vatten och så lägger jag dem på en handduk så de får torka. Ser ni de här? Det är sticklingar som jag har tagit ifrån min, den här, nu kommer jag inte ihåg vad de heter, men alltså ser ni den här? Den här stod ju ute på mitt balkongbord förut. Den här mår inte bra här, alltså den behöver en mycket större kruka, alltså en så här hög och nej, alltså och grejen är att den här ska man tydligen toppa ofta och ja, tror fan jag det, alltså kolla på det här, vad är det? Jag vet inte ens vad det är, det är bara en klump av växt i alla fall, jag försökte toppa den. Och fick då de här små sticklingarna. Men nu tänkte jag att jag ska plantera dem. Nu har de stått här i några dagar i vatten. Så jag tänker att jag tar... Jag har en liten burk här. Och sen så tar jag den här gamla ifrån Mathem. Och sen ställer vi en bra fiskbulle här. Så är den här. Så tänker jag, så hämtar jag jord. Så planterar jag här. Och nu ser jag att batteriet blinkar. Fasiken. Så där. Fy fan, vilken mess. Stella, vad gör du? Yes.
flera timmar senare. Klockan är typ 6:30 på kvällen nu. Jag och Stella gick till öppna förskolan på eftermiddagen och hängde där i nästan 3 timmar. Och nu är brorsan här. Och har underhållit Stella medan jag har städat och diskat och plockat undan. För imorgon åker vi till Sala och är borta tills på söndag. Men ja, så att det var den lilla bloggen, om ni har hängt med så här långt. Adam har ju flyttat hit nu, så att han ska ju liksom vara barnvakt sen när jag är ute på Rai. Titut. Ge fan i min Mac. Ja, nåväl. Men hörni, tack så mycket för att ni tittade och så ses vi i min nästa vlogg. Bye!